Så, det var en glad Björn Goop som får lite priser nu, så ska det bli lite foto också. Hästen vill inte ha täcke på sig. Så, strålande. Anses för glad i alla fall. Grattis! Tack! Ja, det här såg ju bekvämt ut. Ja, han gick bra. Han var väl lite förvånad hästen själv och för ledningen. Det är inte så många gånger han har fått det i karriären, utan han har fått gått bakifrån. Ja, det gjorde en liten taktisk manöver. Blir det ungefär 1300 kvar? Ja, precis. Jag såg att Lars-Åkes häst travade lite sådär, sist och där. Och han hade ju varit med och kört i ett par omstarter och så. Så jag tänkte att jag kanske kunde pröva att få överta, och det var tacksamt. Och sen går då även Lars-Åkes chansen till slut. Ja, i och med att han släppte välvilligt så vill jag ge chansen tillbaka. Det tyckte jag var en schysst grej. Ja, 3 segrar på V5. Fler blir det idag, eller? Ja, vi får se. Jag är nöjd med det vi har fått. Grattis till det. Tack så mycket.